Vi har ett mål som ligger här på land, och det här målet skyddas av 3 stycken fartyg som ligger här ute till havs. Och det är det här vi ska lyckas slå mot. Målen på land ser ut på det här sättet, och jag kommer in på målfördelningen alldeles strax. Men det är ett antal kolonner som är ut med vägar här som skyddar själva primärmålet, som är 3 byggnader som ligger här uppe på höjden precis. Det farligaste hotet vi har här, det är i mitten av bilden här, det är en SA-10 som står här som vi måste slå ut. Vad var den? Kan du visa vart den var en gång? Ja, men jag återkommer till den. Okay. Mm. Så här ser den här SA-10 ut. Det står ett antal SAMs här. Men det är 2 stycken radarmaster här. Det är de vi försöker slå på. Så slår vi ut dem så kan den inte skjuta. Bredvid här, eller en bit bort här på höjden, så finns det 3 stycken byggnader. Jag vet inte hur bra de syns, men det är en liten byggnad här. Och det är byggnader som står här innanför lite staket. Och det är själva primärmålet som vi ska slå ut ikväll. Då har vi lyckats med uppdraget om vi slår ut de här 3. De 3 plus radarna? Ja, alltså radarn här då. Om vi tar då de gula här först. Nu syns inte den yttre båten här. Det är ett uppdrag för den första Viktor Gul-gruppen då. Vi kommer väl bara få ihop 3 grupper. Men det är precis vad vi behöver för att slå också. Den första gruppen här måste plocka ut de här 3 båtarna. För de ligger här ute och de har ju räckvidd in en bit över land här. Så de kommer störa oss om vi försöker operera i det här området. Så det betyder att vi måste släppa iväg Viktor Gul först. Och de måste slå bort i alla fall de 2 närmsta båtarna för att vi ska kunna jobba här inne. Den 3:e båten är en bonus. Därefter så har vi Viktor Röd. Och det är den här ringen här. Det är den här SA-10. Och den kommer ju vara ett hot. Men det är ju lite kuperat här. Och Viktor Röd kommer komma här från vad nu det blir då, sydost någonting in mot riktning nordväst blir det kanske. Kommer komma här från kusten här nere in över målet. Och tanken är här att man ska lägga en matta med hydrags över det målet. Pekar du med någonting nu? Ja, jag vet inte om pekaren syns. Nej, den syns inte. Nej, okej. Ni ser ingen Viktor Röd 1. Och ni kommer ut med kusten nerifrån in mot det målet. Och som sagt, det är kuperat här, så det här gäller det ju att gå megalågt och sen då titta upp och slå på det här målet. Jag har provat det, det funkar. Man blir inte utslagen om man gör rätt. Men det är ett högriskmål, så det gäller att hålla tungan i rätt mun. Därefter, när vi är klara med det, då kan Viktor Blå 1 gå in och slå på de här byggnaderna här och plocka ut dem. Viktor Blå kommer komma norrifrån enligt sin datastav. Det är ju fritt fram att lägga en egen sticka om man vill, men jag har lagt rutter för alla så att Viktor Gul kommer ut. Alla vet ungefär var Tuaps är någonstans. Nedanför Tuaps ungefär kommer man ut och sen så går man upp. Så när man har kommit ut över kusten så är det bara att slå på radarn. Då kommer man hitta sina mål. Det som jag tyckte var skillnad är att förut har jag upplevt i multiplayer att det inte är någon störning alls. Men båtarna, jag tycker de stör lite på radarn nu. Jag vet inte om det är någon ändring de har gjort. Som sagt, när båtarna är plockade så behöver jag kommunikation. Då kan Viktor Röd gå in, slå det målet och därefter får Viktor Blå gå in. Så vi behöver lite kommunikation däremellan oss. Nu några frågor. Ja, det ser spännande ut. Ja, lite fel ordning här då. Men Viktor Röd, målpunkten är 3:an. Så här är ju vem som vill göra vilket uppdrag. Vi har inte haft någon anmälningslista den här veckan. Så vem som är sugen på att slå båtar. Och sen så markmål på röd och markmål på blå. Så plockar jag in er i
grupper. Kasta in mig i gul. Ja, jag ringer oss till, så jag kan gärna gå i gul på den sista position. Jag kan ta lite gult. Ja, då är vi ju fullt i gul skulle jag säga. Gallo. Sätter dig i. Kanske här. Tar du liden där eller? Vi ska se vem var det mer som kunde gå i gul här, sa vi. Kane. Sticker där. Det var någon till då? Ja, Falcon. Falcon är där också. Falcon ville vara etta. Sive, vad säger du? Ja, jag har bytt joystick så jag tar något enkelt. Ja, men blå är enkelt. Okej, då tar jag den. Välvet. Ja. Vad säger du, blå? Okej. Packe. Det spelar ingen roll. Jag hoppar in där. Så får man inte säga. men ja. Ja, det är problemet, kan bestämma det, hamnar du där nu. Stellan, vad säger du? Är du ringer oss till? Nej då. Ja. Sätt mig på röd ur här går då. Det är ett high drag på dem. Det är mer low drag eller raketer på blå. Ja. Men ska vi ge oss på SVA-10 och high drag istället för BK-90? Ja, vill ni slå med BK-90? Det är valfritt. Det får ni jättegärna göra. Känns som farlig som fan. Var det röd 1 där? Ja, det är röd 1. Jag kan gå med blå då, för vi behöver vara 3 där i alla fall. Det är redan 3 där. Men alltså, du får gärna gå där. Jag kan hänga på och gå i röd. Så, hur många var det i röd? Det är 2 där just nu. Ja, ja, men då kan jag hänga på röd då. Ja. Vart jag då? Vart ser ni någon lista? Nej. Ja, men, jag sitter och delar här och så är det, ja. Det var ju oschysst. Det var där som... Ja, då förstår jag att ni var förvirrade. Så. Vart det bättre, va? Mm. Nu har det varit det. Ja, just det. Måste jag förstora det. Tack, jag vart. 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10 med mig. Vad är detta? Röd är ju den då, och om jag växlar tillbaka till, för nu kanske ni ser när jag pekar dessutom. Oj. Ja. Här. Röd 1 då, de kommer komma här nerifrån. Man kommer passera över mynningen här någonstans, över höjderna och titta upp. Sen kommer man se målet, vi har ju dots på idag, så att då målen syns på F10-kartan, så det är lite övningsuppdrag. Så vi har det lite förspänt, så ni kan också, vi kan hoppa in i maskinerna i lugn och ro, vi kan planera rutten och så. Det viktigaste att stå ut, alltså ettan där, va? För att blågrupp kommer väl rakt över nästan den? Eller? De kommer, blågrupp kommer uppifrån och ner här. Ja. Så att det är viktigt att rödet kommer in här, och det är ju viktigt att de lyckas att slå ut den. Lyckas de inte slå ut den här, då kommer inte blå kunna gå in. Nej. Då kommer det bli jobbigt. Samma sak här, om inte gul plockar ut de här båtarna här. Men det kommer ni göra. Det här är ju inte övergävligt här ute. Det gör vi rätt här inne, så kommer vi slå ut den här tian också. Men vi måste komma in lågt här så att de inte ser oss. Mm. Vart skulle jag vara då? Du skulle vara blå. Blå? Blå... Så jag vet inte, var hade jag den där bilden här? Man kommer, nu är inte det riktigt i anfallsriktningen här, men röd kommer komma ungefär, alltså i som man har, som man lägger, går man in med high drags, då kommer ni kunna lägga en matta i anfallsriktningen när ni kommer in i princip. Och med lite tur så plockar man båda de här. Lägger vi BK-90 så är det ju inga problem. Så sett.
Jag vet inte de om det är hanterar under höjden, men det har aldrig testat. Nej, men vi kanske, jag kan hänga på i röd också, så har vi två stycken rotar. Ja, så kan vi testa både och. Jag vet inte hur BK90 uppför sig när det är så mycket kullar. Nej, det kan vara tufft. Ja. Det kanske jag vet inte hur räknar den höjden på... Vad jag vet så räknar den ju fällhöjden där man lägger in så att säga, och sen så sjunker den. Men jag har aldrig fått fram hur den bär sig åt, för det finns inget uppgifter om det. Jag har bara sett bilder. QFN som marknivå. Den har ju en egen radar höjdmätare sen och går på, så han kommer ner på 60 så småningom. Men... Man kan ställa in den inflygningshöjden. Ja, just det. Fällningshöjden. Ja, inflygningshöjden. Sen precis innan det målet så sjunker den ner då till 60 meter. Är det 91-300 till exempel? Ja, just det. Då fäller man ju på 300 och går den. Men jag vet inte hur den för sig. Det kan vi ju diskutera mer då. Det betyder att vi behöver ha lite kommunikation i luften här då. Så att när vi startar MyCop, jag vet inte om jag sa det. Och går ner mot målet. Sen är det fritt fram att efter första anfall så kan ni landa antingen uppe på Krymsk eller på Anapa. Inte Glenschik, inte Novo. De är röda. Det är de enda som är röda. Ni kan gå tillbaka till MyCop också. Men det är ju närmare till Krymsk och till Anapa. Jag tänker att det kan ju vara så att när vi har slagit mot de här målen, om det går bra för oss, står det ju fritt fram och gå tillbaka och börja plocka de andra målen för er som vill fortsätta att flyga. Som sagt, det är dots på så att ni kommer se de här målen och de syns på FTE-kartan. Så då kan vi ha det som övningsmål sen. De är inte vidare tuffa de här andra målen. Det är kolonner, det är BMPR och så. Så lite moteld kanske de ger, men inte mycket. Ponsan, vill du vara roterchef? Ja, det kan jag vara. En fråga på en sam. Ja. Vid Viktor Gull så står det att det är målpunkt 3. Mm. Ligger målpunkt 3 i olika flygplan? För det är ju rätt stor. Nej, målpunkt 3 ligger ungefär här. Okej. Okay. I mitten. Så ni kommer få fixa om den beroende på om ni väljer att skjuta med 04 eller 15 eller vad ni nu väljer. Det är fritt. Målpunkt 3 för Viktor Röd. Målpunkt 4 för Viktor Blå. Vi har husen då. På blå. Då har ni husen, precis. Punkt 4. Sen är det fritt då att gå till antingen MyCop, Anapa eller Krymsk. Jag vet inte varför den här kartan är här. Den är väldigt vilseledande, så glöm den. Och vi går in sist då. Blå. Blå går in sist, ja. Det är lite förvirrande att vi går in med gul först. Men det är så idag. Gul, röd, blå idag. Så här står vi uppställda. Vi startar 22 idag. Så det blir lite taxi för, ja, i och för sig. 05.22. Nej, i och för sig. Om ni vill gå ut 04. Vi pratar på basen på SRS så är det helt okej. Eftersom det står där borta och det är bra om gul kommer iväg först. Ni får lite press. Ni får dispens och starta 04. Och så kör vi på ettan allihop efter start sen, så vi kan höra när gul har slagit ut båtarna, där det är fritt för oss att gå in. Så. Den tar rödet där. Vi ska se vad vi får för QFE där. Jösses. Vilken uttal om var det? Ja, det vet ju du förstås. Ja, det är det målet som står till höger om DK32 där. Om du tittar på FTG. Står lite uppe på höjden den där SA-10 där. Vi ska ju se lite grann. Smålås är det, smålås är det, yes. Jaha, där uppe är den, ja.
Och vi kommer ju komma, som jag sa, nerifrån flodmynningen där någonstans. Så vi kan klicka på någon maskin så ser man väl rutten kanske. Gallo. 941 sa du eller? Ja. Ja. Stort sett. Det hackar i Discord, gör det för alla? Ja. Är vi släppta? Ja, det är vi. Men får du 941 gall och jag får på B3 får jag 962 på målet. Ja, jag har också 962. Det är ungefär 100 meter mot den höjd vi står på. Inte riktigt. Ja, Stellan, vill ni köra med BK90 eller? Nej, vi kan ta planfällning, det kan vara lite kul också. Vi gör det. Jag har testat det och kommer man in på låg höjd och så man bara precis, vi kommer se målet när vi tar upp lite och då har inte jag blivit beskjuten av dem. Nej. Jag har dragit rätt över målet och fält. Okay. Visst. Vi får väl se om vi klarar eller inte. Ja. Vi hänger på lite. Men det är inte så lång tid att dra ner till inre bränsle. Men vi ser hur det är. 75% så får man inre. Sen kan vi ju bestämma om vi ska gå till Krymsk efter... Hur går det för Tony? Ja, det går bra. Plan. Hydrex. 22:11. Bra. Vi behöver ju nästan att gul kommer iväg först. Vad tar vi för bombavstånd? Det är standard eller 15? Ja, det beror på hur långt den där logiskt. Man kanske ska höja lite. 20 kanske. 15 eller 20. Viktor 74, Finnindesbro.
jag hör dig femma. Där kommer så. Jag just det. Det var punkt 3 som var på. Trean, ja. Mm. Jag trodde de hade fixat det där i Discord att inte ska klippa. Nu ska vi se lite grann då var vi är där. Nio stycken som ligger på kanal Helge. Upp gul ett anmälan. Vad tog vi för landningsbana? Vad sa du? Krimsk. Ja, det är om vi ska gå dit, om vi vill gå ett varv till sen, för då är det ju närmare. Ja. Ja, jag ser. Ja, vi ser dem. Men rent taktiskt så gör vi som konsen. Du får släpa lite med din roter då. Ja, så gör jag. Så att någon kilometer så våra bomber hinner brisera ordentligt. Ja, precis. Så gör vi. Det går in alla fyra på en gång. För det... Nej, det är dumt. Ja, det är lite bättre att släpa med rotorna. Kan man manövrera lite som man vill. Precis. Gruppen Victor 72 ställer upp banan om 5. Ja, just det, den SRS-klienten indikerar det är FR24, den ska ju stå på 21.5, så är det den gör. Ja. Det är så den funkar. Bra. Ja, vi ska lösa det där, annars ligger vi risigt till. Gul 3 anmälan när du är redo. 3 redo. Gruppen gick på 72 full gas. Och 3, 2, 1 och 10. Kommer ingen Scantfox. Nej. Han har följt upp i miragen. Ja just det, han satt bakom ryggen på sig. Det finns ju. Ja, det här finns ju. Vad är det? Var det start 04? Oj, det hördes inte alls. Ja. Gruppen är gul 1, kanal 1 skifta. Ja. Gruppen Victor 42 mot start. Gul 3 återgår bas för landning.
Jaha. Jaha. Låter det inte så bra. Ja. Jag vet varför. Ja. Ja. Jag tror också att man släppte, men jag såg det också. Lyckades han nödfälla dem då? Ja, han hann det på den korta tiden där. Jag har aldrig testat om det går. Det borde gå nödfälla 04. Men jag har aldrig testat. Nej, det är det sista man gör för ytterstart. Vi måste släppa gul avåt. De får gå några minuter, tycker jag. Ja, så att de är lite ner mot ettan där. Så. Ja, exakt. Det är den närmaste rätsken där den ligger ruggigt illa till alltså för oss. Precis. Jag testade faktiskt att flyga det här när båtarna låg kvar. Ja. Och då skjuter den när man kommer in den rutten vi kommer. Ja. Men jag lyckades undvika den för jag kunde liksom gömma mig lite bakom kullarna där och i dalen. Men det blir lite stökigt när man precis ska in. Om man vill sikta in sig på målet. Men då kan man undkomma den. Men det är ju lite... Ja, att vi skulle samarbeta här lite. Request rearming. Copy. Rearming complete. Oj. Kan det vara? Ja, precis. Det ser ju lite snett ut här. Men när jag provade så... Ja, precis. Ja, just det. Men 300. Det är ju om man då, när man är vid tvåan så kan man gå lite mer norr. Så man får trean i 270 grader. Det är så du tänker, Gallo. Men det är inte mycket tid, det är bara 13 kilometer från tvåan i Mach 09. Alltså det... Ja, jag tyckte jag kom in rätt skapligt när jag körde det, men... Ja, för annars man måste vi göra om så vi lägger ut tvåan längre bort någonstans.
Att det är alltså mark 09 eller 13 kilometer, då ska man helst koncentrera sig på att hitta målet. Det är väldigt berget från det hållet man kommer in. Det är en bergssida ner, ser ut som nästan där. Och när du flyger in där så kommer du, vi kommer behöva gå så lågt vi bara kan i trädtoppshöjd i princip, va? Så att när vi börjar närma oss, då kommer vi i princip vara under målet i höjd. Ja, just det. Men sen när vi kommer fram mot målet så är det lite höjd där, så vi kommer behöva ta upp lite, och precis när vi tar upp då kommer man börja se målet, men då är vi nära. Och då är det inte jättemycket att rikta in på. Just det. Och så när går ställa sig i målet och trycka F7 så får man en hyfsad bild av hur det ser ut. Går vi in rotevis eller hur sa vi? Ja, rotevis. Ja. Ganska tight in på varandra då. Ja, inte allt för tajt, för våra ettans första rotens bomb måste ju brisera. Ja, jag tänkte sig. Inom roten så får man hålla ihop. Ja, där ska du hålla ihop. Oh ja. Ja. Ja, ja. Du ska ligga i 45 graders vinkel ungefär då, och kanske 50-100 meter. Med planfällning så att säga. Så man inte släpar som två, för då riskerar du att gå in i brisaderna. Då gör du nu nog. Just det, det var den där. Nu ska vi se, Mats. Var är du någonstans där ute? Ska vi våga starta upp, va? Ja, det gör vi. Ska vi gå över på SRS-systemet och mjuta oss här, får vi se. Det gör vi. Mjutar mikrofonen. Bara brus. Det kan inte som det funkar på SRC eller? Ja, men jag hörde bara brus där. Jag vet inte om du... Kan det vara mikrofoninställningen? Jag har varit ute för det där någon gång innan. Ja. In i SRS:en, alltså att det har ändrat sig där på något sätt. Aha, så det måste vi få upp den här rackan. Är gruppen röd sambandskod? En, två, tre. Ja, jag får... speaker, default speaker. Vikt 77, taxat länken bana 04 på snabbstad. Jag har default mikrofon, nu ska vi se settings. Vikt 14, har du check. Vikt 18. Ja, vikt 11. Nej, jag får det inte ut. Ja, Victor 77 startar på 04. Den är grå. Den ja, är men vänta, du kanske måste grå, disconnecta, va? Va? Om du disconnectar och ser om du kan ändra. Ja, just det. Vi ska se lite där. Va? Där. Den då. Och så connectar vi igen. Då ska vi se Victor. Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5. Hör du mig nu? Nej, nu sänder du inte på SRS:en överhuvudtaget. 1, 2, 3. Nej, vad märkligt.
Hördes jag på SRS? Ja, du hörs. Ja, jag hör ju alla där så att... Audio preview. 1, 2, 3. Mm. Nu kommer det... Nu trycker du inte ens på... Nej, jag gjorde preview bara. Jag ska ta connect up. 1, 2, 3, 4. Nej. Nu då. 1, 2, 3, 4. Men är du connectad mot... Mot Viktor, ja. Ja. Mot den, ja, mot den här 1348, 114, 178. Ja, just det. Vad fan har hänt det då? Det är ju sändarknappen möjligtvis. Men den sänder ju. Det gjorde den förut. Nu sänder den inte. Vänta lite. Jag ska connecta här för sig. Annars får vi köra detta. Och så tar vi den där. Och så sänder vi. 1, 2, 3, 4. Mm. Nu hördes det ju. Nu släcker vi ner och får vi se henne. Ja. Okej, jag är röd i samlarna. Två. Tre. Fyra. Där då. Tornet. Gruppen Viktor 11 vid Tälsaryd för Stockholm. Bana 22. Viktor 42 anmälan. Viktor 43. Tre, två, ett.
Viktor 42, vi är taxar till 22. Gul 1 rapporterar in, gul 1 till gul 2. Ja, till samtliga är det gul 2 här. Jag tyckte jag såg att gul 1 blev träffad av luftvärn. Oklar verkan i målet kom. Viktor 42 anmälan.
43. Ja, jag gör det. 44. Victor 42, förbered 04 på kanalen. Basvälja. Gul 2, andra roboten är i luften. Röd 1. Gul 3, fäll på mål 3. Gul 3, kan du switcha och fälla på mål 2? Ja, jag har en kvar. Är det södra eller norra målet? Första båten sjönk. Gott, bra, tack. Jösses, blev gul 3 träffad också. Allmän kännedom, gul 3 har havererat. Endast båt 1 är utslag. Båt 2 är största hot. Viktor blåa till övningsledning. Nu ska vi lägga oss i land till båtarna borta från oss. Fullfölj så får vi se vad verkan från Viktor rödet är. Har vi på dator. Viktor blåa, fullfölj. Gul 2, om du kan gå ombeväpnad till nya sjömålsrobotar så vore det bra.
har det har alla överlevt antagligen. Victor 14. A3. U4.
Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. Enfield 13, taxi to parking area. Ja, det är... ja, jag ska titta på målet här. Ja, men det är några, ja just det. Den sydligaste radarn snurrar ju fortfarande den. Viktor 18 lämnar banan. Och så är det den där stora höga, det är väl en höjdmätningsradare kanske. Frågan är Viktor Blå på väg in nu eller? De kommer ju in nu, vi kommer ju se om de... Det är några som kommer ifrån norr. Är det blå där? Blå är det som kommer där nu. Då kan man ju ställa sig på en av dem där och se om de skjuter här nere. F7. Känns det inte så var det kul att gå med raketer in här imorgon. Förutsatt. Ja, det var kort upptäckt. Man kom över höjden där. Och så är det, om man har gjort någonting med motstånd då, så kärran är alldeles för långsam. Det är knappt att man håller Mach 0.55 någon gång med EPR 1 och 9. Det hände något på någon uppdatering här med motståndet så att säga. Jag ska se nu var det är någonstans. Där kommer de. Nu skjuts det från den norra båten på dem. Grabbar, nu får vi se vad som händer. Nej, den missade. Den missade. Nu kommer det två till här. Nu är de lite sämre typ, för nu har de inte skydd längre. Aj. Och det kommer nu bara öser robotar. Oh, där kom en. Försvann en. Nej, där, det var de en i berget. Den sköt jag alldeles för långt på något sätt. Den som vi gick mot sköt inte nu. Märkte du det? Den är inaktiv. Just det. Nu ska vi se. Kommer... Ja, alla tre. Nu kommer de gula ut igen för att ta resten av båtarna där då. Alla tre hus är kvar. Mm. Vilket mål ska vi... Hus, är det? Det är ju... Det står ju FARP Ammo Storage. Ja, just det. Så det går ju tre stycken små hus där intill. Ja, det är det. Ska vi ha dem? Jag tror det var blå grupps prioriterade mål, va? Just det. Ja. Men det hände inget. De var pass... Det hände ingenting i deras anfall.
Ja. Ja. Nej. Vi siktar in oss på de här husen. Ska vi köra low drag då eller? Ja, eller ja, raketer nästan, för att manövrera. Då får man lägga en punkt. Vad ska den kunna heta då? 48-11-09 kanske. Skriva på. Lägg en punkt, ja, deras B4 där ungefär då. 433 meters höjd. Ganska högt. Och man kommer och gör. Det känns som att man ska göra ett högre anfall på dem. Högre ingång. Så vi ser där då. Något som brinner. Aha. Och nu står vi på 9004 va? Jag säger, det går inte. Det är... Kan man ställa sig på ett sånt? Det kan man kanske inte. Det känns som man skulle kunna se hur målen ser ut. Men... lite målbild. Där är husen. Nej. Ja, ja. Soppa. Ja, jag har lagt en ring där, ja. Tankar ni upp någonting? Ja, jag har 50. Jag tankar bara inre bränsle. Jag hade 50% när jag landade. Jag vill inte byta startbasen också, annars blir det en av syst fel. Vi ser lite då och vi står på galon. Ja, jag tankar in inre system. 20 meter, det är högt, det är 310 meter. Det är 957 någonting. Måltid kanske? Ja. Ska vi ställa reserven på? Går vi tillbaka hit och landar och kanske? Har ni 55 kilometer till målet? Ja. Ja, just. Riktigt. Vi går väl rätt på det, men jag tror vi går in där. Det blir lite stökigt. Höger in och så höger ut. Ja, men det där. Mm. Viktor 42 anmälan. Yes.
Verkar båtarna vara borta eller? Ja, det är en kvar. Helvete, de får jobba. Det är en robot på väg in där. Victor 42 höger långt. Jag kommer snett bakifrån. Den borde jag ta. Lite mer hanterbara än grisan. Grisan kan gå åt 3-4, robot 0-4. Har vi Victor 42 inkommande över plats för landning? Det var bana 0-4. Håller redan Discord på och bryter också? Ja, ja, den är ingen skön att lyssna på. Nej. Eller jag lyssnar, men det känns som att den... Så startar vi 22 sen. Var är de? Där kom de. Ser du dem? Ja, till höger om oss. Klockan 11. De bryter. Där har vi dem. Ja, ja. Jag tycker det är ganska snyggt i DCS att sitta på backen och titta. Det ser riktigt bra ut när det kommer in en 37 grupp och bryter över fältet. Det var ju väldigt mysigt att sitta i kuren ute på plattan och titta på kvällsflygningarna. Ja, det måste det vara. Ja, just det. Ja, det är ett skådespel. Han som fick rensa. Ja, faktiskt. Jag vet inte riktigt. Vi kan se vad Mats Falcon gjorde i första anfallet. För han fortsätter rätt in. Där var han nedskjuten så att säga. Jag tittade på honom. Stick bröt ju. Mats fortsatte rätt in. Så han var ju väldigt nära. Utan att skjuta. Det hände någonting kanske. Sen såg det ut i texten som att, vad heter det, Kane dödade sig själv. Med en 15. Ja, det såg väldigt konstigt ut där. Hur går det till? Hur går det till? Jag har buntat rätt ner i den då. Ja, jag fattade aldrig riktigt vad det stod där. Jag såg att det stod något sånt där. Ja, men då mutar vi väl mikrofonen när det går upp på SRS då.
full gas. Vi la oss in lång flank vänster och en höger ingång.
gruppen röd, två hus utslagna. Alltså, röd ett fick small house demolished, tror jag. Ja, tre fick träff i mål. Det finns ett hus kvar, tror jag. Gruppen Victor 42 på frekvensen och på väg mot husen. Och 42 från röd 1, ett hus kvar nu. Ja, det uppfattar. Vi sköt högt på rätt förut så att vi missade dem. Vi såg det. Röd 1 övergår kanal Arlandqvist. Skifta.
Krimsk. In field. 1-3. Abort takeoff. Viktor 44 avstånd 15. Innan var plats för avse landa 04. Ja, det gick ju att hitta dem. Nu ska vi se om det här är. Det är 72 meter. Jag ska ta byta batteri i mina lurar. Ja, så. Nu är de som. Så jag sitter och kikar lite på. Bilkolonnerna. Som laddar skulle gå ta med dykbomber. Mm. Det är ju egentligen inga. Jag har rotmål direkt. Vi ska se vad det är då, men K inte är. Är det han som har lagt en? Ja, Victor 42. Han har lagt en M3 över en av kolonnerna där. Vänster för det bana 04. Oj, oj, oj. Oj, det var inga lätta mål. Asså? Asså skog. Jag kikar på de där bilkolonnerna längst ner i söder. Kain har ju lagt in. Det är väl den som ligger öppnast där. Den. Ja, oj då. Rallan där. Den är jättesnygg. Ni kanske ser något bråk om den. Så är den nedanför den med bron där. Det är ju någonting, men det är lite skog runt omkring. Det är inte så lätt då. Nu ser jag vad bron är då. Ja, det är just det. Det är inte så lätt att se. Det är den längre ner vid kusten där det är en trädunga omkring. Han skulle kunna gå alltså. Skulle kunna gå alltså. Inte så lätt. Jesus. Mm. Så den andra bron uppe i norr där också. Där är den då. Det är en bro där. Oj. Vilken är som kommer in? Det kommer Kain nu faktiskt. Gul 3. Med en rot och så stick. Och ja, just det. Vingarna, de har planbomber. De har de. Ja, just det. De planfäller. Och där blir det. Se vad de hittar på. Krimsk, Colt, 1-1, abort takeoff.
se, nu går runt där. Nej, de går nog upp lite så de kommer längs med. Med vägen i alla fall där. Ja. Ställa mig på en av lastbilarna och se vad som händer. Det kommer inte där. Ja. Jo då. Och sen är det dalgången där. Som jag står i. Nu ser jag dem. Jag står i bortaste lastbilarna. Det ser ut att träffa bra där. Ja, de tog riktigt bra. Alltså. Det såg jävligt snyggt ut. Jag var klockan 10 i. Ska vi lägga av i 10? Ja. Klockan. Jag vet inte hur de ligger till. Jag syns att det är... De kör ut i skogen sen, ja. Ja. Och de, ibland ser man, men det är nog när man har lagt dem så att de ska flytta på sig då. Att de kör upp på vägen efter några minuter, men inte när de står stilla. Kommer det någon farande? Se stycken, ja, han är på vägen. Men... Kan man ta ett varv till kanske? Ja. Ja, stick tar. Ja, det är kvar. Se. Vi kan ladda lite raketer egentligen där igen. Det är blockan. Tre stycken. Mm. Hade han vapen kvar? Nej, hej du. Det var Klein som släppte allt. Vad hänger vi på? Gå en och en på de här kolonnerna. Bra. Den är 70, den är bara 50 meter. Där. Så man lite kul och, alltså den vägen den ligger i 190 grader. Om man då anflyger man hör en gång och kommer man i stort.
faktiskt. Ja, 10 minuter. Ja, klockan är 10:10 nu. Man kan ju gå på dem ner vid, längst ner i söder. Längst ut vid kusten där. Med den raddan. Ja. Ska vi ta varsitt eller? Det ändrar sig i kanalen här, jag tänkte. Ja, det är när, ska vi göra det? Och se vad som händer. Svårt att se dem. 11. De har gjort det, va? Okej. Okay. Ja, just det. Jag märkte att det började klicka. Men då kanske vi ska. Då kanske vi ska hoppa dit. Vi hoppar upp det. Refueling complete. Tjena. Vikt 77, 25 km syd, kom in för landning. Varför är Pontus mutad? Ämna landar bana 21, bryter upp plats. Ja, nu är det bara glömt tala. Vi mutade när vi gick över på SRS-en förut. Jaha. Ja. Har ni klivit ur själva? Jag blir nyfiken. Jag är på väg att landa. Jag sitter på kärran. Jag är så. Jag var nere i den gruppen. Jag hörde ingen, så att jag tänkte att det kanske är något fel med Discord eller något. Det kan ju vara så ibland. Ja, vad är det med? Jag såg, ni tog det sista huset där också. Ja. Radar också. Den sista raden tog jag också. Ja. Den ni lämnade. Ja, just det. Men sen, ja, det var någon som flög över det målet. Och de sköt aldrig. Vi bedömde att de var... Ja, för att ni hade haft verkan i det, hade ni ju. Men det systemet behöver väl egentligen båda radarmasterna? Ja, det verkar som det. För de sköt inte trots att det var någon. Vi satt och kikade lite. Det var någon som flög rakt över dem. Mm, jag tror det. För jag bröt att vi gjorde ett vänsteringång. Gjorde vi. Så det kan ju vara att jag som drog över dem. Mm, kanske. Och de sköt inte. Det var då när båtarna. Rätskin sköt ju mot, var det mot er här ute. Det låg en Rätskin kvar. Ja, Tovälvet tror jag. Han sköt ner någon av er, ja. Ja. Vi satt och kikade på det lite. Vi ser om det där vårat mål skjuter. Men det gjorde de inte. Ja. De kanske behöver bägge radarna det. Vikta 77, ta medvind bana 04. Ja, det var ju lite omväxlande mål. Sen stickade jag, jag ställde mig i eran fordonskolonn där när jag stod i sista bilen när ni kom in och anföll. Jaha, hur såg det ut då? Det såg jättebra ut. Ja, det syntes inte att vi var ringlåst. Nej, jag tycker när ni kom precis längs med där, det är jättesnyggt. Alltså. Inte alls halvtyver eller sådär att namnsystem funkar. Ja, det var lite. Ja. Ska vi sammanfatta? Det var kul. Ja. Ja, skitkul. Ska du börja? Det var du som fick fälla alla båtar till slutet. Ja, jag vet inte riktigt hur det gick till, men det var nog jag som tog alla tre. Ja, stick tog min precis in. Per, du fick landa direkt. Vad hände där? De laddade inte vapen. Nej. Sen okay. Märkte jag när jag startade, fan vad fort jag accelererar. Vänta nu lite, det fattas något. Okej. Okay, ja. Då fick jag ladda om, och då laddade de en 04 och en 15. Fick jag ladda om igen, bara hopp. Okej. Okay.
Nu kom jag in och skulle fälla, men då hade stickhunden precis att ta min. De slår hårt de här 04-orna faktiskt. På de ja, på Retski fungerar de riktigt bra mot, men inte mot grischerna. De skjuter ner de grischerna, va? Ja, de skjuter ner dem väldigt mycket. BX-punkterna verkar inte fixa den. Ja, de är fixade, men går du upp och sker anfall så får du ringen kom BX-8 och du får din BX-7 så att säga. Ja, min funkar inte. Den bara följde med och fick inget avståndsindikation heller. Nej. Alltså, jag testade 15 häromdagen och då funkar det bra med BX. Ja, jag har också. Vidare. Det som inte funkar är när man ska uppdatera, för då kommer ju korset längst ut i hörnet som vanligt. Men annars tyckte jag inte. Ja, vad det är jag försökte göra. Nu ser vi, vad är vi? Där är vi. Okej. Och jag såg Mats, han gick för nära, eller vad hände med honom där? Han fortsatte rakt in där. Jag såg också det. Jag trodde väl att han hade dykt in i sin egen missil. Ja, det var jag som bara exploderade på mitt första anfall sen. Ja, men Mats fortsatte rätt in. Han lyckades inte fälla sina 04. Nej, jag sa åt honom att du ska vi inte bryta nu, för han flög bara rakt mot båten. Ja, jag såg det, för jag satt och tittade på lite. Jag har Discorden, jag ska se vad som är där. Han kan ha blivit nedskjuten, för jag hörde nämligen ja, han blev nedskjuten. Ja. Han blev nedskjuten, ja. Jag vågar inte ligga på hans vinge när låsningen kom, då vek. Stick, du har ju brutit här. Jag bröt höger när jag blev låst. Mm. Där har du brutit. Så du bröt höger nu, och det ropade du på radion där också. Mats gick rakt fram. Jag vet inte, han sköt inte heller då. Nej, han fortsätter rätt in. Här. Hade han problem att hitta målet kanske eller något? Jag tror han blev lite desorienterad, för att han flög faktiskt rakt mot båten om ni kollar. Nu kommer en SA-9 mot Mats här och tar honom. Jaha. Ja, det var det som hände med honom här. Och då är han ju väldigt nära, han är långt, långt in i... Sen var ju den båten ganska skadad. Och jag vet inte, Stick, då gick du om ett varv till och fällde på den, va? Tror det. Där kommer den igen. Och där fick vi bort första båten, och där fällde Kanen 15 på den andra. Och där försvann bara Kane här för mig. Ja, sen fällde jag på den andra och några sekunder senare så bara exploderade. Där ja, där exploderade du. Och det var du på din egen 15 du gjorde det. Ja, men jag steg och svängde och sen var pang. Jag tände spisen och tog luckan där mellan dem här. Ja, just det. Du drog iväg där, ja, precis. Och sen så kom vi in här på det här målet. Den första anfallet slog ni ut den, tror jag. Vi slog ut någonting på det första. Jag vill se om vi kan se vad som... Det är lite långt. Man tog lite långt. Nu ska vi se. Nästa grupp. Där har ni ju haft verkan igen i alla fall, tror jag. Ja, det har vi. Vi har haft någon verkan. Hoppsan, gick det där ja. Bang. Ja. Just det. Har antennen utslagen nu. Ja, vi fick lite träff i målet där. Då ska vi se. Och när vi gick hem där, då var ju ni på gång här. Den gruppen tog stryk på båten som låg inne, tror jag. De tog stryk på den norra båten. Och det var ett under att inte alla tre blev utslagna. Ja, vi ska se här nu. De gör kurvan där. Ja, vi förlorar ju välvet där, tror jag. De fick fyra robotar på, så jag såg det. Ska se här. Kommer de här. Den bara spottade ur sig robotarna. Där skjuter den. Där börjar ni ta upp precis.
Och här har ni tre robotar emot er. Och Velvet. Ja, det är för... på den. Ja. Jag tror ni hade sån tur att alla tre gick på samma mål. Mm. Ja. Jag sköt ju högt där. På ja, de husen syns väl inte där. Jag såg inte husen, så att jag såg raden däremot, så jag gick på den istället. Mm. Ja, just det. Du slog på den. Och där slog jag ut den också. Så att, ja. Mm. Så långt var vi med då. Och då, vi hade gått tillbaks där, va? Så vi kan se vad som händer mer. Där kommer Stick upp i hörnet och klipper den sista. Mm. Och mina kommer ner. Ja, just det. Ja, just det. Där ja. Mm. Precis. Gick du på båten sen då? Jag fick inte radiokontakt med de andra två. Jag ropade som attan, så jag visste inte vad jag skulle göra. Så att det var därför som jag varit lite förvirrad. Jag var på 107. Stick, då fällde du 04 där och där kom Mats tillbaka in i bilden. Han lyckas inte fälla där heller. Nej. Jag har någonting fel. Och vad händer sen då? Sen kommer vi igen och går mot husen här då. Pang, pang, pang. Och sen så pang, pang. Jag får sätta en gubbe där nästa gång vi är statiska. Men vi fick indikation på husen att de är utslagna. När du träffade. Ja, jag fick en på sista rundan här. Att vi tog sista huset. Men, de här är någon av oss. Hade jag inte sagt till någon att de fanns här. Det kom de där, ja. Mm. Och där kom ni och tog de sista husen. Mm. Och sätta en gubbe där nästa gång så vi kan se det. Ja, precis. Ja, det kan vi göra. Mm. Det var det, det var det hela. Nej, vi kom in där med Hydrax på slutet. Mm. Ja, just det. Och sen svängde vi runt och sen jag sköt lite på den där Mi-24. Landat då, så det kom aldrig mer, va? Men Stick kör ja, du va? Ja, där är anfallet, om du startar där. Ja, precis. Där ser du. Och så kom jag in på stridsvagnar för att jag fick något fel så jag kunde inte fälla på första. Ja, okej. Ja, där tog min tack vid slut. Mm. Sen gick vi på Mi-24 och när jag skadade en. Sen gick Stick in och på något sätt lyckades Mi-24 skjuta ner honom med kanonen. Oj! Det var riktigt imponerande. Rakt i flytet. Ja, ja okej. Okay. Mm. Ja, bra uppdrag. Mm. Ja, faktiskt. Ja, det var ju lite... Jag tänker det ibland att det skulle vara enkelt att plocka de här båtarna här ute. Men det är klart att när man är lite ringrostig och allt sånt där. Och jag vet inte hur så rada bilderna ut när ni kom ut. Det var inga problem. Det var störning sen när man kom nära, men vi hittade ju dem direkt. Ja, okay. Det var nästan lättare att hitta dem när de satte på störningen. Ja. Ja, just det. Och sen nu den här SAT:an, jag vet inte, den lyckades vi slå så att... Mm. Bra. Mm. Inte så många förluster heller.